Vi ska ju få träffa och ta del av erfarenheter från en av de riktigt stora ledarna av vår tid. En modig person som med sin passion, med sin professionalitet har spridit både glädje och inspirerat och faktiskt nått fantastiska resultat. Vi kommer ju få träffa den personen som var en av mina idoler när jag var liten och ungdom och lirade boll i Falkenberg och som fick se denna också något av en underhållare skulle jag säga, både på planen men tillsammans med musik och annat har underhållit många människor och fått våra hjärtan och sinnen öppna. Hon vågade visa vägen i att man kan göra saker som faktiskt ingen annan har gjort tidigare. Hon har dessutom en meritlista som talar för sig själv. 146 A-landskamper som spelare, 71 mål. VM-brons, EM-guld, även silver och brons och silver i EM. Svensk mästare 4 gånger och så vidare. Dessutom en tränarkarriär utan dess like, helt makalös, både inom Sverige och internationellt. Förbundskapten för svenska landslaget och för USA. 2 OS-guld för USA och 1 VM-silver samt som återigen förbundskapten för flera olika lag inom svenska landslaget. Vet ni vad? Den här personen brukar få folk att röra sig både inombords och även rent aktivt. Så att jag tycker att vi behöver röra oss och vi behöver hedra den här personen. Och det gör vi med en stående applåd för Pia Sundhage! Tjena Pia! Tack! Stor ära! Tack så mycket! Stiligt. Eller hur? Ja. Hur känns det? Vanliga frågan. Nej, nu är jag lite nervös också så att Men det är bra. Kan vara bra. Ja. Du, jag lämnar egentligen över direkt till dig och så ser vi fram emot att få ta del av dina erfarenheter. Ja. Härligt att ha dig här. Tack. Och jag börjar med den här bilden för det kommer genomsyra. Jag tror nämligen på ordet solidaritet. Jag är uppvuxen med ordet solidaritet. Själv är jag oduglig, men tillsammans med andra kan jag vara bäst. Och tycker ni inte om fotboll så har ni problem just nu. Försök översätta det till er värld, för det är ganska mycket fotboll. Det är så som jag har skaffat mig. Jag hörde tillit, jag hörde trygghet, jag hörde mod. Och det är precis det som har hänt mig tack vare fotbollen. Omklädningsrum, fotbollsspelandet, så fotboll har en jättestor betydelse för samhället, påstår jag. När ni sitter där ute nu så tror jag att det är viktigt att ni funderar på, jaha, så gjorde hon, hur gör jag? För vissa saker kan ni inte ta med er, tror inte jag, eftersom det här är elitpresterande spelare. De blir uttagna. Och de har en väldigt hög ambition och de är helt enkelt motiverade. Jag kan inte säga att jag motiverar dem utan jag inspirerar dem och får lite ordning och reda. Jag ska kasta er tillbaka till Los Angeles, det är 2008. Tänk att ni står här framme, det är lunch och ni har framför er fotbollsspelare, högpresterande människor som vill vinna. Och de får se en ledare som de inte har sett förut. Dessutom kommer inte från USA utan är utlänning. Det innebär att det blir annorlunda. Och detta annorlunda och olika ska då bli någonting bra. Och jag vill ju ha en sån här kick-off. Alltså, jag vill ju att ni ska tala om för mig att jag är en bra ledare. För då, från det att jag kommer dit så där, så ramlar axlarna ner så där. Så det säger jag till mina spelare. Tala om när jag är bra, för då blir jag ännu bättre. Ja, säger de. Nåväl, jag står framför de amerikanska spelarna och jag vet inte vad jag ska säga. Jag är inte så bra på engelska heller. Och så tänker jag, det här är ju fantastiskt. Fantastic. Ja, lite kul måste det vara, va? Marvelous. Ja, det är ju Oxford-engelska. Det är nog fel. Awesome. Kan jag inte stava till. Det gör jag mig inte in på. Så jag står där och jag är på väg upp och står inför de här spelarna. Mina första ord. Och jag vill ju verkligen vara mig själv, lärde min mentor Elisabeth Solin i Örebro. Var dig själv. Okej, du får gärna överraska. Yes! Så då står jag där och mina första ord till spelarna är:
Come gather round, people, wherever you roam, and admit that waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. If your time to you is worth saving, then you better start swimming or you sink like a stone, for the times they are changing. Så började jag. Och tack. Och vad tror ni hände? Abby Wambach är den stora stjärnan, Hope Soul och så. Jag ser Abby titta så här. Och förmodligen tänkte hon, vad har katten släpat in? Vad är det fråga? Är det någon sångtävling eller det? Men så händer någonting som är så viktigt för att ni ska följa mig. Jag pekar åt det hållet och ni vill gå åt det hållet. Abby Wambach och alla andra, de är inte så mesiga som ni är, va? Utan de säger here we go, och öster på som amerikanare. Det var klappat klart. Då visade de att det här kommer nog bli ganska bra. Att jag kommer nog bli ganska bra. Mina axlar ramlar ner. Sen passade jag det på då. För coaching är väldigt mycket timing. Så jag passar på att jag behöver din vänsterfot. Jag kan inte göra det här själv. Jag behöver din vänsterfot, din högerfot, ditt huvudspel och så bom bom och så var vi igång. Då tänkte jag på ordet laganda, solidaritet, vi hör ihop. Den här bilden, det är Kristine Lilly, hon har spelat mest landskamper herrar som damer. Tvåbarnsmamma nu, längst upp till höger, hon sa your passion for soccer is contagious. Och jag tror att som ledare, man leder någonting och det smittar av sig. Och går vi tillsammans så går vi mycket starkare än om jag är ensam. Det är tack vare, för när jag var liten fick inte jag spela fotboll. Flickor skulle inte spela boll. Det gjorde bara pojkar. Det var en sport för stora starka män och flickor skulle inte ens tänka på att spela fotboll. Stod i en bok. Men mitt intresse, jag bröt gränser. Jag gjorde utan att tänka efter, för jag tyckte det var lustfyllt. Så intresset för fotbollen och den glädjen som är den sanna motivationen, lusten, kan ta dig var som helst. Den gjorde att jag spelade fotboll. Och så kom min pappa då. Du har så bråttom flicka lilla, tyckte han. Och, han har inte sett någon mobiltelefon idag, tack och lov. Men han tyckte att du måste ha tålamod. Och det har jag lärt mig som ledare och som spelare upprepar jag saker ofta. Och jag blev bra efter ett tag över tid. Modet att ha tålamod. För om jag gör någonting annorlunda så tar det kanske lite tid innan resultatet kommer. Det är väldigt många amerikanska coacher som ändrar. Vi spelar 4-3-3. När vi byter om till 4-4-2, det här funkar inte. Jag var enveten och envis. Det här är min historia kan man säga. Jag har varit bland högpresterande människor. Och jag måste ju naturligtvis OS-silver. Jag gratulerar er i Sverige här nu. Vi har tagit ett OS-silver 2016. Ni ska få se bilder. Här kommer de.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Vi vinner ett silver för att vi gjorde vårt allra bästa. Har man gjort det så åtminstone jag nöjd. Jag känner att det här var det mesta och bästa vi kunde göra. Sen är det alltid små detaljer som gör att man blir vinnare eller förlorare på pappret. Men inombords, jag är nöjd. Det gjorde vi ganska bra det där. Men det var inte bara jag, utan den här, just nu så är jag ju den miljön som är med 80 000 på läktaren, den miljön är Bosö nu. Det här är vårt flicklandslag, 15-16 år. Och likväl som vi bestämmer vilken tillåtande miljö ska vi ha med amerikanska spelare, vilken färg ska vi måla i väggarna där. När jag kommer till Sverige med ett A-landslag där, vilken färg ska vi måla där? Vi kan bestämma, vi får den miljön vi förtjänar. Här har vi också en ny miljö. Det är inte 80 000 på läktaren, men det finns många saker som är detsamma. Vilken miljö har ni? Vilken miljö har du där du är? Är det positiva, goda färger? Eller är det lite skrap till höger och vänster? Den miljön har jag idag. Och för att den miljön ska bli så bra när det gäller miljö så är den här bilden otroligt viktig. Det var de här som vann OA-silvret. Det är mina bästa polare och det är de här specialister. För jag själv kan inte allt. Det är det första. Jag vet vad jag är bra på. Jag vet vad jag är dålig på. Det tycker jag för mig har det varit viktigt. För det innebär att det jag är bra på, det försöker jag göra så ofta som möjligt. Det jag är dålig på, det delegerar jag. Och det kan vara lite scary, man vill ha kontroll på grejerna. Men ordet tillit och ordet trygghet gör att jag är modig. Jag lämnar över, följer upp. Kontrollerar inte ska jag säga, jag försöker följa upp. Och det innebär att de här lirarna, de gör mig bra. Jag sa till amerikanska landslaget, sista jag sa, you made me look good. Och vi gör det här tillsammans såklart. Och jag ska försöka förklara varför, förutom då den här klassiska kompetensen och kunskapen, de får stå i rampljuset också. Det är inte bara jag som står hela tiden och berättar allting, utan jag lämnar min plats av 2 skäl. Det ena är det om fysiologen Helena Andersson får stå här och förklara för spelarna. Hon får en roll, en viktig roll. Så växer hon. Min chef trodde på att det här kan jag. Då gör jag detta och börjar ta initiativ. Medan jag själv får reflektera över hur säger hon det? Hur reagerar ni när hon pratar om mat, kost och uthållighet och upprepade sprints till exempel? Den andra grejen är personligheter. Vi säger att alla är olika bra på fotbollförbundet. Ibland blir det så mycket snack och lite verkstad kan man väl säga. För det är ju inte så att vi är blandade grupper. Jag var på ett möte när det handlar om analys. Och det är viktigt inom fotbollen. Vi är 25 personer i den lokalen i fotbollförbundet. Tittar jag mig omkring. Alla olika är bra. Jag var den enda kvinnan och så var det en med utländsk bakgrund. Så det här måste vi jobba med och jag har försökt då, med det här gänget lyckas jag ganska bra. Ni ser det män och kvinnor, unga, gamla. Och så har ni den där grabben längst ut till vänster från er, han som håller på att byta ut sig själv. Han har utländsk bakgrund och han var väldigt, väldigt viktig. Jag ska förklara varför. Och se om ni kan översätta detta. Ingen aning, men i fotboll är det väldigt viktigt tror jag, det här teamet. Vi har ett problem här. Och i Brasilien så fick vi lite problem som sedermera blev bra. Jag då, som den entusiastiska, uttrycksfulla, så öser på med 180. Jag står och tittar på problemet här. Medan min assisterande som är ganska lik mig, hon är riktigt pådrivare.
Hon står här och klappar till dem i baken. Ja, nu kör vi! Vi kommer överens ganska snabbt över, ja det är så här vi ska göra. Men vi är ju inte ensamma. Rätt över på andra sidan, då står den där läkaren till höger här. Han är läkare och han är gaisare. Det är inte så bra för det första. Han lägger sig i lite fotbollsdiskussioner, det får han väldigt gärna göra. Och han har fel hela tiden, det får han också höra. Om jag ska försöka beskriva honom, han tjötar oavbrutet. Och han säger allting 3 gånger. Och det har vi vant oss då sådär. Men jag frågar honom en gång så här, men du Mats, varför säger du allting 3 gånger? Ja, du vet, de förstår inte så bra. Nähä. Nästa gång kom han in och sagt det 2 gånger. Och jag gick på direkt. Tycker han har utvecklats lite. Du sa det bara 2 gånger. Ja, men de är lite klokare nu, tycker han då. Han är nästan en person som det blir aldrig obekvämt. Har ni någon sån här som tjötar lite? Ibland blir det lite för mycket, då får man bara säga ifrån. Men han ser ju problemet på det här stället. Nästan ganska långt ifrån mig. Men den som står längst ifrån mig är kvinnan till höger om honom. Hon är analytiker, fysiolog, doktor i fysiologi och hon är ett Excel-program. Alltså, har jag problem med Excel så går jag till henne. Det är bara så här, upp och ner. Hon till och med dansar så här. Och det är klart att vi står här borta. Jag och assistenten står borta. Men alltså hur svårt kan det vara? Men låt det ta tid har jag lärt mig. Låt det ta tid att ta det beslutet. För där borta har hon sett någonting som inte jag har sett. Jag har inte ens förstått henne. Och på tal om vad som sades innan här har jag egentligen lyssnat. Och det här är otroligt lätt att säga. Det är så mycket svårare att göra. För jag har ju lite förutfattade meningar hur vi ska lösa det här problemet. Men om jag tar mig tid att verkligen gå över hit och lyssna nogsamt, då blir både jag klokare och vi får ett bättre beslut. Så därför är vinsten med så många olika människor på den här bilden. Det som var spännande med utländsk bakgrund längst till vänster där, när han kom med första gången, varför ska det vara olika? Jo, för att det händer saker och ting i gruppen, det blir dynamiskt. Efter första lägret så sa han så här, kan jag prata med dig Pia? Och då hade jag lite bråttom, vi hade 10 dagar ihop och tänkte, nej jag orkar inte med den gubben. Men jag gör ju som jag försöker göra. Så att jag satte mig ner och så sa han så här, ja, jag undrar vad jag kan göra bättre. Det har inte någon annan av det sagt någon gång. Men han sa så här, jag undrar vad jag vill kunna göra bättre för jag vill komma tillbaka. Det här var väldigt roligt. Så finessen med olikheter är just, om ni tar ordet mångfald till exempel i samhället. Vi är olika, men vi kan inte göra oss lika. Vi ska bejaka olikheten och verkligen försöka förstå och känna in. Då får vi ett bra fotbollslag. Det är helt klart. Det är därför det är rätt lätt att bara välja det som är lättast för dagen. Även om olika så måste de ändå följa min ledarfilosofi. Och det är 2 ben. Det ena är det att vi är varandras miljö. Uttrycker att vi bestämmer vad folk utifrån ska se. Det här är vår stad, det här är vårt lag, det här är vårt omklädningsrum, det här är vår färg. Och vi alla måste hjälpas åt. Och det är det ena benet. Det handlar ingenting om prestation egentligen. Det handlar bara om hur du uppträder. Vad kommer vi överens om? Unwritten rules till exempel. Ja, det här gillar vi. Man säger det ska vara högt i tak eller det ska vara brett eller inte vet jag. Men man bestämmer vad är okej och vad är inte okej i det här rummet. När vi nu ska, damerna ska ut till Frankrike. Det är ju VM, det hoppas jag att ni vet. Och ni ska titta på. När man berättar och pratar om VM-laget, vilka ord lyfter vi fram? Ord var ju viktiga, hörde vi nyss. Vad är det vi lyfter fram gång på? Och det förtjänar vi om vi ska dit. Så det är det här relationer som man förtjänar. Och det andra steget är prestationer. Det är så vi kommer framåt. Relation, prestation. Och om det här går i lite god takt, det kan bli lite felsteg ibland, men om det går framåt så går det också bra.
Och de två uttrycken är väldigt viktiga och som jag uttrycker väldigt ofta. Jag upprepar mig gång efter annan. Och för att kunna göra det så måste jag vara närvarande. Det är lätt för oss coacher att vi är på, Peter Gerhardsson, han är på väg till Frankrike nu. Men det kan han inte vara. Vi måste vara här och nu, för det är här vi kan påverka. Hur är det hos er? Är ni närvarande och vilken coachingstil är det? Då berättade Mia Törnblom för mig, som tjötar också för den delen. Hon säger så här, du behöver inte definiera allting. Fundera på vilken person du coachar. Om jag coachar Lotta Schelin som jag träffade förra veckan. Om ni ska anställa någon förresten kan ni anställa henne, hon är skitbra. Hon är en sån förebild, inte bara för fotbollstjejer, fotbollskillar, kvinnor överhuvudtaget, människor överhuvudtaget. Hon är jättebra. Alltså, den har jag träffat väldigt ofta, till skillnad från lilla Stina Blackstenius, som kanske gör succé nu då. Det blir, i och med att den personen, vad är hon för personlighet? Det får jag ta hänsyn till. Jag får också ta hänsyn till vilken situation det är. Är det i korridoren? Är det ute på fotbollsplan? Sitter vi vid matsalen? Alltså, och vilken, är det högerinlägg eller vänsterinlägg? Och det sista då, vilken relation jag har till den här spelaren. Så det måste ju också förtjäna den här respekten, relationen, tillit. Det kan man inte bara få. Ja, i USA satte de mig på en pedestal efter OS-guld 8 månader. Jag fattar ingenting. Jag har inte gjort något. Och att därefter sätta mig, men det tycker de, du är chef, det är du som bestämmer. Jag hade ju lite mer inverkan 2012, men där har man en hierarki. Den finns inte i ett svenskt landslag kan jag säga. Den förtjänar jag. Och när det gäller då miljö, if not for you, baby I couldn't find the door, I couldn't even see the floor, I'll be sad and blue if not for you. Det här lite känslor, vi hör ihop och vi presterar inte utan vi bara är ihop. Och om någon av er skulle gå ut nu så hoppas jag att jag saknar er, alltså den känslan. Det är någon som vi har tappat bort här. Då kan man, och det pratar vi också om, den miljön, hur vi kan, några är generösa, några är snåla här inne. Det är bara så. Och vi är olika personligheter och man ska bara vara medveten om, mitt jobb att ge dem feedback på det, medveten om vad det innebär när någon är generös och någon är lite snål. Om vi har en sån känsla att vi har ett dåligt rykte, stoppar man det, man för inte vidare, man sprider goda rykten. Man till exempel, man tänker det här är jättebra att ni alltid är i tid. Då säger jag det. Jag tycker det är jättebra att ni är i tid. Att uttrycka det i ord som man får höra. Spelarna själva vill vi ska kommunicera, då får de träna på det. Och vi säger man kan inte bli bra på någonting om man inte tränar. Så den här bilden betyder ganska mycket för att det ska kunna presteras. Vad jag har lagt till är lydnadskultur och ansvarskultur, för jag träffade en rektor uppe i Luleå. Och hon sa där, alltså, hur ska de kunna ta ansvar när man inte vet konsekvenserna? Det innebär, du måste först visa och så får de lyda dig. Nu överdriver jag lite grann. För att sedan lämna över så att det blir ett ansvarskultur. Om man tar, vad innebär det om spelarna får ha mobiltelefonerna med sig? Och vad innebär de inte har med sig? Att ställa den frågan till dem, och alla säger det är mycket bättre utan mobiltelefoner, för då är vi närvarande, om man tar ett töntigt exempel. En annan grej är kroppsspråk som har betydelse. Här sades innan att det är inte 70-80%, jag vet inte vilket procent det är, jag vet bara att det har betydelse, och språket har jättestor betydelse. Jag ska tala om varför damfotbollen är viktig för er. Om ni går på Tele2 Arena, du ska se Hammarby mot AIK. Då, jag har inga barn, men jag ska aldrig ta med mig mina barn. Det står i en bok någonstans, barn gör inte som du säger, barn gör som du gör. Och hur gör de vuxna? Vilka är det som säger ifrån när det gapas? Hota, hota, hota. Det är ingen som säger ifrån. Vad civilkuraget tagit vägen, då får du den miljön. Medan om ni åker till Kanalplan, då ser ni samma gäng, men det är tjejer som spelar, då sjunger man heja, heja, heja. Överdrivet.
Men det betyder att språket har stor betydelse, att vi säger ifrån. Är det här okej? Är det inte okej? Och nu är jag så gammal så nu börjar jag säga ifrån ordentligt. Och det är lite svårt. Det känns lite grann, men ja, bättre det att våga göra som man säger och inte bara prata om den inre kompassen och moral. Nej, jag säger ifrån och så blir det som det blir. Jag ska ta ett exempel på kroppsspråk och säga ifrån då. Jag har förvrängt den här historien lite grann för jag blir tydligare. Det här är inte riktigt sanningen, men skit i det. Det är så här, jag är i Norge och jag är tränare och ni tänker, jag har en fotbollsspelare som är kanonbra. Träningsmatch, hon gör 3 mål, hon blir fälld många gånger, domaren blåser så att vi får frispark. Och så händer en sak. Hon får så många frisparkar så att hon blir lite tjurig och så reagerar hon och så svär hon och säger kvinnliga och manliga könsord. Och jag hade en farsa då, han svor aldrig. Så jag är uppvuxen när jag försöker undvika svära. Han sa bland annat så att svär du, då har du dåligt ordförråd. Och jag vill inte ha dåligt ordförråd, bland annat. Ska du köra moped får du ingen kondition. Jag körde inte moped, jag cyklade. Han var en ganska smart gubben. Och när han sa så här, bövla unge, då låg jag illa till, det visste jag. Så att det ligger lite i kroppen, det har jag fått med mig. Så jag går fram till tjejen, jag ger henne beröm, massvis med beröm. Och så säger jag så här, och jag är noga med berömmet. Hon behöver berömmet för jag tror att jag ska komma åt det negativa. Så hon får 7 massa saker och så sätter jag ner foten 1. Det finns en sak som du måste sluta med och det är svära de orden. Vad säger hon då tror ni? Ja. Stel blir hon. Ja, men du vet, jag är så inne i det. Det skiter jag i. Jag har ansvar för laget, så likväl som du tränar dina inlägg så får du träna ditt språk. Ibland får man säga till spelaren att träna sitt kroppsspråk. Jag går till hennes farsa som jobbar i klubben och så går jag fram och berömmer. Åh, vilken tjej alltså. Ja, han var ju stolt som en tupp. Och så säger han så här, det är bra för dig att veta. Jag har sagt till henne att jag tolererar inte det språket. Det får hon träna bort. Vad tror ni han säger? Ja, men du vet, hon är så inne i det. Och det var tränare innan som inte sagt ifrån utan har fått den. Men det utrymmet att bryta gränser och då blir det konsekvenser. Och i mitt fall så har det så stor betydelse att vi verkligen har ett kroppsspråk. Man kommer inte till jobbet och säger det är ju världens bästa jobb har jag. För jag är en glad skit. Men alltså jag kan också vara ledsen ibland. Men jag tar ansvar för mitt kroppsspråk så jag sträcker på mig. Och så tänker jag, gud vilken jobbig dag det här är. För det kan vara någon annan som har världens bästa dag. Vad tar du för ansvar för din miljö? Det är fotboll på högsta nivå. Ni ska få se hur det ser ut i ett omklädningsrum när vi får gå in i salen eller in i omklädningsrummet för det regnar i Kina. Och jag vet inte vad jag ska göra. Det är spelarna som räddar situationen för de har fått tillåtelse, de har fått chansen att bestämma om sin egen miljö. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag hänger på. Kanonbra, amerikanska tjejer. Och sen kommer vi till det här med bästa fot då. Och det här är jätteviktigt för en fotbollsspelare måste orientera sig. Om jag nu ska göra någon annan bra, spela på bästa fot, då måste jag veta om hon är vänsterfotad. Bra, då leder till hennes vänsterfot. Högerfotad, för jag vill gott, jag vill väl. Och det kan ju vara i samhället också. Ser vi varandra? Orientera oss. Om jag nu ska göra någon annan, det här klassiska hjälpas åt. Jag har hört några säga i min omgivning nu då, what's in it for me? Jättebra säger jag. Va? Fram så här, what's in it for me? För då har hon tagit ansvar. Det här är jag bra på, vad får jag? Det är bara att hon glömt att det är laganda och solidaritet som gäller. Det är bra.
Då vet vi vad du kan. Nu ska du vända dig om och orientera dig. Och vad kan jag göra för dig? Det blir en bra miljö. Det blir ett bra samhälle. Här har hon först klivit fram. Boom, boom. Vad kan jag vinna på det här? Men genom att vända sig om så blir vi alla vinnare. Det är vad den bilden säger. Att man ska försöka göra sitt allra bästa. Och att vara generös. Laget före jaget är lite grann det jag försöker beskriva. Man säger att det är alltid laget. Jag sätter mig längst bak. Jag protesterar inte någonting. Jag lirar lite grann här bak. Men om det är jag för laget, då vet det här är jag bra på. Det är min skyldighet att lyfta fram min högerfot för att jag är väldigt bra på detta. Det är lite skillnad på det där. Det är jag för laget. Jag är en lagspelare. Jag sitter inte längst bak i bussen och bara hänger på. Jag försöker att vara generös och göra mitt bästa. Det här måste jag också få visa er. På tal om att göra sitt allra bästa. Kvartsfinal 2011 är det. Med USA. Det är 122 minuten. Vi håller på att åka ur VM. Det här visar jag bara för jag själv tycker det är skitkul att titta på. Hope your nerves are steady. A meeting of two of the women's game superpowers. You can sense the pressure in there. It's one of those tight, intense affairs. Box keeps it in, and that's an own goal by the look of it. And the United States are ahead. And Rachel Bueller has been sent off. And Solo saved it! They're claiming Solo moved before the ball. That is an astonishing decision. No, not this time. Brazil are level. Marta, who scores brilliantly for Brazil, is towards Wambach. Oh, can you believe this? Abby Wambach and the USA are into the last four. It's been a near miracle in Dresden. Near miracle. Ja, det är spännande. Vi ska ju bygga ett lag utifrån de här två benen som jag går i. Och det är här är också viktigt för de här bilden längst ner på fotbollsspelare. Vi är ju inte likadana där. Vi kan ju inte ha 11 stycken Lotta Schelin eller 11 stycken Seger. En tar ju med händerna till exempel. Hur är det i er värld? Har ni olika lirare? Om man nu plockar ut en ny roll som ni får. Lotta Schelin spelade ju forward, gjorde massa mål. Vi gjorde om alltihopa. Vi ändrade från ett spel som offensivt till att ligga lågt och gå på kontring. Och vi plockade ner henne som vänster yttermittfältare. Ni kan tänka er målgörare, mycket media till att bli en vänster yttermittfältare och bara jobba mot Tobin Heath eller Marta. Vad vi gjorde då var att vi var noga med att hon förstod sin roll. Försök att översätta det i er värld. Ni har väl olika roller antar jag. Försöka förstå den och det brukar inte vara något problem. Det är lite svårare när det gäller att acceptera. Ja, jag får väl göra det här då. Men det blir heller inte tillräckligt bra. Utan vad vi gick med Lotta Schelin, vi peppar ju på henne. Stjärnan som blir en lagspelare. Vi ska vinna, vi vill gå, det här, lita på oss. Tillit. Lita på vår analys. Det här är den bästa lösningen. Det här är inte din bästa position. Det är inte din bästa roll, men jag tar det för laget. Stina Blackstenius, det här är hennes bästa roll, men hon är inte lika bra som Lotta. Men totalt, när hon då respekterar och spelar fotboll här, Lotta Schelin, och hoppas att Stina Blackstenius gör mål, som hon gör i OS-finalen, det är stort. Det är precis vad hon gör. Hon sa, gör vad som helst. Vi gör det här tillsammans. Och just det här att ordet tillsammans blev så viktigt. Hon litade på detta. Så den spegeln blir viktig. Hela tiden OK, det är inte OK. Och se till att de behåller ansvaret. Jag kan inte spela fotboll åt dem. Men jag kan dessutom göra dem medvetna hela tiden oavbrutet. Hur beter du dig? Och hur spelar du? Hela tiden en spegel så att de får vara med i fighten. Och det finns en sak då när det gäller feedback. För den betyder att spegeln är en feedback.
Jag läste en bok. Alla de här bilderna kommer från böcker. Jag har inte kommit på inte någonting själv. Jag har knyckt höger och vänster. Jag påminner mig själv och försöker göra som jag säger. Men i den här boken står det att feedback är bekräftande, det är en uppmuntran. Alla vill bli sedda. När du ser mig, när jag finns i dina ögon, när jag vet att jag finns till, när du hör mig, när jag är i dina tankar, när jag kan vara den jag vill. Då flyger mitt hjärtats fågel, då stiger den upp mot skyn. Då svävar den över markerna och högt över jordens skyn. När du ser mig, när jag finns i dina händer, då stiger mitt hjärtats fågel upp mot skyn. Det är lite grann det där jag tänker på. Tack. Alla vill bli sedda. Amerikanerna var kloka. Om man inte blev sedd så gick man fram till sin tränare. Du, jag funderar på den och den här träningen. De tog initiativet om jag glömde att se dem så mycket som de ville. Jag vet inte hur mycket de vill bli sedda. Och det andra är då att det är korrigerande. Det här kan du göra bättre, till exempel. Du har träffat fotbollsspelare och jag vet inte om de träffar de människorna, ambitiösa människor som säger jag gillar rak kommunikation och jag tål kritik. Jag har inte sett som spelare nu kan jag säga. Jag har nämligen testat det på till och med amerikanare och nej, det funkar inte. Och anledningen till det är den här bilden kan man säga. Jag tror nämligen om jag är rak kommunikation så står hon här borta. Ja. Hon tar inte emot ett skit. Jag är rak. Jag är tydlig. Jag gillar tydligt ledarskap. Men det är inte alla som pallar det. Och så är det olika tidpunkter som man mår bra och inte mår bra. Men man står så här. Många fotbollsspelare när de är stressade står så här. Ja. Hör inte ett skit. Så jag måste få ner den här armen. Och det gör jag med att ge massa morötter. Om ni tar den här spelaren i Norge till exempel. Jag öste på med massa beröm. Så att hon kanske lyssnar på när jag sätter ner foten ettan. Jag kallar det för 7-1. Det har jag hittat på. Det finns en amerikansk, hon spelade i en fiol spelar hon. Och hon sa det krävs 10 positiva saker för att jag ska klara av att ta den ettan. Jag tyckte det lät lite mycket så därför står det 7-1. Ja. Ingen vetenskap, men jag försöker vara på det sättet. Och det innebär också att jag assar. Det är ju jättelätt fotboll när det blir mål. Jag associerar till någonting som är bra. Vi gör segergester. Yes! På träning, på matcher. Gör ni det när ni gjort något bra? Har ni en sån här segergest? Det kan ni fundera över. Och när då man skjuter utanför, disassocierar. Så att man skjuter utanför så skiter man det så går man vidare. Det pratas om amygdala här till exempel. Det finns en lång historia på hur den kan stimuleras och inte stimuleras. När man gör bra saker. Och hela idén är att man ska komma ihåg de bra sakerna. Och då förstärker man det med kroppsspråk. Man har en trigger, yes! Till exempel. Och då tror jag hela ledarskapet för mig blir att jag ska försöka få ner den här. Ni som har sett feedback-trappan, den är faktiskt ganska bra och det påminner mig hur unga spelare och gamla spelare agerar. För i början, den här trappan är, man kan reagera egentligen på 3 sätt. Om du får kritik, negativ kritik och ibland för tjejer positiv kritik också, så förkastar man den. Nej, det var inte jag utan jag fick en, och man skyller bort sig lite grann och tycker att nej, det var inte jag det där. Eller goda bortförklaringar att ja, men jag har inte tränat så mycket med vänsterfoten eller vad som helst. Sen finns det nästa steg. Fundera på om ni hamnar inte där. Ja, men jag köper det för jag tycker likadant. Min tränare säger att jag har dålig vänsterfot. Ja, det tycker jag också. Och då är det lite lättare att ta den kritiken. Jag håller på att jobba på den. När man kommer i mästarklass, då bryr man sig inte om hur det sägs, vem som säger det, vad som sägs, utan man är så noga med hur kan jag ta hjälp av det här.
Om jag har... är någon som rider här inne? Militär. De som rider får ju säga bom, bom. Jag har nämligen börjat rida för min syster. Jag får så mycket skäll. Men det är bara att ta. Om jag ska lära mig. Och hon har ett helt annat ledarskap. För hon säger så här, men ni fotbollsspelare är ju helt korkade i så fall. Jag har 45 minuter, har en privatlektion. Jag försöker bara ta till mig så mycket som möjligt. För jag har ju valt, jag tror ju att han eller hon är bra. Och förstår jag inte så försöker jag ta reda på det. Det är få fotbollsspelare som är sådana. Utan oftast den feedbacken som är och som blir, det är just det att ja, men jag tycker likadant. Så den här med rak kommunikation, den är nästan brutal. Det är inga som klarar det. Inte fotbollsspelare i alla fall. Men mitt jobb är att få ner den här och att ändra den där saker och ting. Och så kan Kierkegaard, va? Om jag vill föra en människa mot ett bestämt mål så måste jag finna henne där hon är. Och hjälpa henne där. Och det innebär, några har ju så här. Några, på tal om att lyssna. Och det är mitt jobb som ledare att försöka få fram det här. Och det gör jag med bland annat humors hjälp och det ena med tredje och få hjälp av bra ledare som jag visar på första bilden här. Avslutningsvis då, vi vill göra mål. Alla vill göra mål, man har någon målsättning. Och jag påstår att de tjejerna jag har träffat, de vill som kommer. Jag påstår att de kan. Det är frågan om de orkar prioritera över tid. Det är där det fallerar. Den här talangfulla spelaren och det är entusiastiskt, så gör man inte riktigt som man säger hela vägen ut. Och då blir det inte. En talang, det är en som försöker bli bättre varje dag. En ledare som försöker lära sig någonting varje dag och våga säga ja till saker och ting och utmana sig, blir oftast väldigt ödmjuk, modig och dessutom väldigt bra. Titta dig själv i spegeln. Hurdan är du? Våga gå från ord till handling. Gör som en säger. Du hör ju ofta att bra sagt. Det är mycket bättre än man säger till mig bra gjort, tycker jag då. Varför visar jag den här bilden? Fotboll har stor betydelse. Och anledningen till att jag står här är inte för min egen skull utan det är för damfotbollens skull. Och som första bilden är your passion for soccer is contagious. Jag vågar stå här. För jag tror att jag har någonting att säga. Både om hur viktigt fotbollen, jag har vuxit med fotbollen, men hur viktig fotbollen är i samhället. Och att det är väl på tiden att Blåvitt skaffar ett damlag. Elfsborg kommer göra det ikväll, hoppas jag. Och så tycker folk att hur ska det här gå? Det är lite sent, men det är bra att det är gjort. Jag ska höra mina konversationer. Men det här är Tanzania. Då gjorde de så här i Tanzania. Man tar lärare som vet hur man lär ut saker och ting, själva lärandet. De är runt 12-13 år eller så där. Och så lär man lärarna fotboll. Så är det inte i Sverige, det är tvärtom nästan. Men lär man dem fotboll, för de kan pedagogiken. Och så är det bara flickor som får vara med på det här för att de ska stärka sitt självförtroende. De här tänker inte vinna OS, VM. Fotboll är så mycket mer än ett OS-guld. Fotboll är ett sätt att vara och det kan vara bra exempel. Och i damfotbollens och flickfotbollens värld så är det ett bra sätt att leva. Och det här 2020 ska jag spela ett EM-slutspel i Halland. Så vet ni det också då. Kan det komma dit? Och anledningen till att jag visar den här bilden är också att fotboll har gjort att jag till och med vågar. Jag kan ingenting om hedersrelaterade våld. Inte ett skit. Jag har varit förskonad utav det. Men jag säger ja. Just för att jag tror att jag kan göra skillnad. Så nu är jag 2019 Goodwill ambassadör för Glöm aldrig Pela och Fadime. Så är det någon av er... Tack. Så är det någon av er som har ett sådant projekt så call me. Jag vill göra nytta. För jag vill ge tillbaka till fotbollen. Det finns en anledning till att jag säger nej till det ena och andra landslaget. Jag hamnar vid våra små flickor för att jag ska ha tid med det här också.
För jag är så oerhört tacksam, ett bra ord. Jag är tacksam för det fotbollen har, alla vuxna som jag får träffa. För jag hade bra lärare, jag hade grannar, vuxna som sa till att det där får du inte göra, det där går bra att göra. Man fick en miljö som var tillåtande och som samtidigt fick lära mig ett och annat. Ja. Sista bilden försvann. Så kan det bli. Det är okej att göra misstag. Den försvann där. Va? Men jag tänkte avsluta med det. Och just att våga. Jag vågar stå här och berätta en historia för jag tror jag har något att säga. Ibland blir det bra, ibland blir det dåligt. Men andemeningen är den att jag börjar med ordet solidaritet. Jag är uppvuxen med den. Vi kan hjälpas åt. Och vi kan hjälpas åt olika mycket. Så, gå ut och orientera er. Vänd på vänster och höger. Och så kanske ni kan göra till nytta. Ja, stor applåd. Tack så hemskt mycket. Vad säger ni för att vara en person som säger hela tiden att det här har jag hittat på, så verkar det ha gått ganska bra för henne. Det är många som behöver hitta på saker och du har varit modig nog att faktiskt ta det från att bara hitta på något till att göra det hela, Pia. Det är ju det som är så inspirerande med dig. Men det blir också en fråga till, var får du din inspiration ifrån tror du? Liksom? För du har ju också stött på lite motgångar här och var och du tar dig igenom det. Vad är det som gör att du orkar plocka upp både dig själv och många gånger många andra också? Man sa så här i början, tjejer vill inte spela fotboll. Men så började man spela fotboll och sa man det där är bara modefluga. Men det blev en folkrörelse. Så det är solklart att det är många som har gjort mycket. Det är många av oss som säger att vi kämpar för nästa generation. Och det är just det här att jag har haft en familj som har stöttat mig. Min pappa, han båda fötterna på jorden, man ska göra rätt för sig. Och hel och ren. Och så lite humor så. Morsan gav mig vingar. Du kan bli vad du vill. Och jag drömde om att bli proffs innan det fanns proffs. Men den tillåtande miljön, jag hade vuxna i skolan till exempel, har varit riktigt, riktigt bra. Får jag säga. Härligt. De här offentliga cheferna som är, tycker jag och många andra, är en av våra superhjältar faktiskt i samhället idag om vi ska klara av de utmaningar som finns. De kan inte alltid välja sitt lag från början. De kan inte alltid ta den där uttagningen och kalla bara de bästa. Man har också en liten utmaning att laget är som laget är och så ska du ändå få det att bygga framåt. Och ibland har du säkert befunnit dig just i det läget av att du får inte riktigt alla relationer med dig, i alla fall inte från första början. Vad är tipset? Hur kan du få den där glöden framåt så att man både får relationer och prestationen att fungera? Tipset är, vad jag gjorde i alla fall, jag tog hjälp av närmsta. Jag kände mig aldrig ensam. Det finns alltid någon som jag kunde gnälla lite. För man får ur sig det. Och sen är det förmågan att få människor som är okunniga om den här kraften som finns i flickor. Att man blir vinnare. Jag har ju hört så ofta, man kan inte blanda flickor och pojkar. Man tror att men då förlorar pojkarna så mycket på det. Tvärtom, jag tror att de är stora vinnare på till exempel när man uppträder. Och sen finns det saker i spelet som jag inte ska trötta ur det med. Men det finns saker och ting som blir riktigt bra. Så finessen är vad än man gör. Någonting som är nytt. Att vara tålmodig, vara lite strategisk och att upprepa gång efter annan att vi blir vinnare. Och ställa sig frågan, vilket lag vill du ha? Vilken miljö vill du ha? Vilket samhälle vill du ha? Man får faktiskt det samhället man förtjänar. Fantastiskt bra. Jag kan faktiskt, vet inte, har vi någon fråga här ute så har vi en liten tid för det. Är det någon som vill ställa en fråga till Pia? Du har varit inne på det mesta, Pia, och jag tänkte på en av delarna så där som du själv sa, nu går du vidare lite i din karriär också på något vis, att ge tillbaka kanske inte bara direkt inom fotbollen utan det verkar liksom samhällsengagemanget finns där lite i den delen. Vad är det roligaste med den tid du lever i just nu där du befinner dig? Vad är det som är glädjen och motivationen för dig? Det roligaste är när jag åkte tunnelbana hit att är du Pia Sundhage? Ja. Kan jag få en autograf? Eller selfie? Det är det roligaste. Kan ni inte ta lite kort här?
Ja, vad roligt. För det är ju nämligen så, om man känner igen mig så känner man igen damfotbollen. Jag vill gärna tro att jag är en bra ambassadör för damfotbollen. Så att det gör jag mer än gärna. Ja, men det kommer bli en del selfies här också, är jag helt säker på. Jag är en av dem som absolut vill få till det på lunchen. Men nu är det väl dags att gå vidare här, för nu ska vi faktiskt tacka av Pia med en mega stor applåd igen här. Stort tack. Tack.